Hej och välkomna till avsnitt 23 av Bomberna faller, er punktering ut med E4. Jag som pratar heter Starfighter och vill ni höra av er till mig med låttips eller egentligen vad som helst så gör ni det via kontaktformuläret som finns på hemsidan som är bombernafaller.wordpress.com. Glöm bara inte den gyllene regeln vid låttips och sånt att det ska vara ny D-takt. Jag vill tacka alla nya och gamla lyssnare för att ni hör av er, både ni som tipsar om nya band och ni som jag bara hör av er för att säga hej. Det är så roligt att ni tycker om podden. Nu är det ju förvisso inte jag som gör musiken så jag kan ju liksom inte ta någon cred på det viset, men ni fattar vad jag menar. Det är himla roligt att göra det här när det uppenbarligen finns ett sug efter just en D-takts podd. Men vi kör igång avsnittet istället för det ska vara musik, inte tjat. Terrorvälde från Stockholm har en skiva på gång som ska släppas någon gång under 2017. Vad den heter eller andra närmare detaljer så här, de lyser med sin frånvaro. Men vi har i alla fall 6 låtar på Bandcamp att avnjuta. Vi tar och spelar låten som heter Som bandet, så blir det bra så. Terrorvälde med Terrorvälde. Nu ska vi lyssna på Hag härifrån Malmö. Jag gillar ju såklart hela bandet men jag kan inte nog understryka hur jävla bra jag tycker Agnes sjunger. Och texterna sitter som en smäck. De släppte precis en demo som helt enkelt heter Demo 2017 och den finns ju på Bandcamp. Här är låten Fuck Your Money. Yeah!
Rätt ut ur replokalen kommer en demo från franska Gross Charge. Deras ordinarie sångare är inte med, så varför de egentligen släpper detta, det vet jag inte. Men varför inte? Det är ju skoj med mer att lyssna på. Demon spelades in förra sommaren, så igen, inte supernytt, men tillräckligt nytt för att vi ska ha överseende. Vi tar öppningsspåret Pack of War. Split-tolva på ingång. Det är Bakunin och Discobra som har gått ihop och knoppat ihop ett alster som släpps på 12 olika bolag. De skriver bara 12 bolag, inte vilka. Men jag gissar att de flesta kan ju då få tag på den här skivan med en sökning i valfritt distro i princip. Bakunin kommer från Frankrike och en av deras låtar heter Rural Genocide. Cobra på andra sidan skivan kommer från Ungern och spelar, hör och häpna, också det takt. Vi kör låten Hulla Folt som alltså översatt betyder likfläck. Fräscht, ja då är det i alla fall EU som åsyftas. Jag har plats på scen för Disc Cobra. Yeah.
sist ut i avsnitt 23 av Bomberna faller, och igen tack för att ni har lyssnat, är ännu ett band härifrån Malmö. Crudiax, eller Crudiax, jag vet inte om de vill uttala det på svenska eller på engelska, för jag vet inte vad det är för ett ord. De hörde av sig och berättade att de har en demo i görningen. Ingenting är liksom spikat eller klart än, men de har ett par låtar uppe, och en av de låtarna heter Grotesk, och den låter nästan så här.